finns några som använder som argument att Uthaymin rahimahullah ta'ala sa att det är okej med bilder. ايوه يعني انتشر بين الناس يقول مثلا تصوير قالوا عثيمين اجاز التصوير هكذا مطلق يقول اجاز التصوير يعني كله تصوير هل هذا الكلام صحيح؟ Det är intressant att säga. De visade oss fatwa. أراه الفتوى ليس على الإطلاق. Ja, men han sa det är inte, även fatwan är inte sådär generell, det är bara tillåtet. Han går in mer detaljer. لذلك هو ما يرى صور الذكرى ولا الأشياء. Han sa det är inte tillåtet att ta bilder för minnes skull. فرق بين المصور Det är skillnad på den som tar kort والمصور och den som man tar kort på والصورة och bild والغرض من التصوير och orsaken till varför man tar en bild وماذا يفعل بالصورة. och vad gör man med bilden. هذه مسائل طويلة. Det är många frågor som har med det här att göra. يعني عندك تصوير فوتوغرافي Foto, ديجيتال digitalisk, شمسي samma foto. تصوير الشمسي تصوير تعليمي Eller foto för att lära ut تصوير أمني eller för att behålla säkerheten i landet تصوير طبي eller för läkarkunskaper. تصوير المجرمين Ta foto på kriminella. تصوير الصورة Ta foto på bilder. جواز راح صور صورة الجواز Ja, passfoto. أنت اللي صورته Är det du som har gjort det? Nej, تصوير اصبر شوي تصوير يد Att måla med handen. تصوير حفر Att rista in någonting. تصوير صنم Eller göra staty. تصوير من أجل العبادة För att dyrka. تصوير مضاهاة بخلق الله Eller för att efterlikna Allahs skapelse. تصوير فنان مهارة Eller han är konstnär. فيه شرك Det finns kyrk. فيه محرم Det finns haram. وفيه مختلف فيه. Det finns det som man har olika åsikter om. الأفضل ترك هذا كله. Det bästa är att hålla dig borta från allt det här. فالتصوير لا نستطيع نقول فيه يا بني كلمة واحدة Så vad gäller foto, vi kan inte bara säga ett ord haram, förstår du? أو نقول فلان أجاز التصوير. Eller hans chefen säger det är halal. هذا كلام ليس صحيح. Det är inte så lätt. بارك الله فيك. Alla välsignar det. فالتصوير فيه 21 نوع. Det finns 21 sorters vad säger man, fotografering eller bild. Ibrahim, تصوير تلفزيوني TV, تصوير السينمائي bio, تصوير المباشر مباشر تعرف مباشر det är live. مشايخنا دروسهم تنقل بالتصوير المباشر Vissa av våra lärda, de sänder live-lektioner på TV. ابن غديان Rodarian till exempel, ابن الفوزان Fauzan. كل المشايخ وهم لا يرون جواز التصوير Alla de här shuyukh gör det fast de tycker att det inte är tillåtet att ta bild. لكنه هذه الشاشة أمامه وتخرج في برمنغهام في عرعر في الرياض في الطائف اللي هي مؤسسة الدعوة الخيرية بث مباشر ساتلايت. Så vissa av de här lärda sänder sina lektioner med någon kamera live till de här olika ställena han nämnde genom satellit. حكمها حكم المرآة. Det här är som spegel, säger han. Det är direkt bild, yani. أنت موجود أنت هناك تخرج في الشاشة. Du är här och samtidigt så syns du där på en skärm. هذا تصوير صح؟ Det här är att ta bild, eller hur? نفس المرآة. أنت إذا وقفت أمامها من الذي أمامك؟ Så det är som en spegel. Vem är det som står framför spegeln när du ser din bild? أجب. Ja, vem är det? det är själv. Du, ja, hon. أنت هو اللي يقف أمامنا. ولا صورتك؟ Eller är det din bild som står framför dig? كيف الله أعلم أنا أسألك الآن. Vad är det du ser för någonting? Är det dig själv eller din bild? Mig själv. Du ser din bild, eller hur? Ja, din bild. Ja, jag har صورته. لا لا يعني يرى نفسه. هذا أنت لو كانت صورتك لقلنا صورة. Han sa du ser inte bild, du ser dig själv. بدليل Bevis. بزوالك هي تزول. Om du går bort så försvinner bilden. أما التصوير هو الذي بزوالك لا يزول يبقى. Men foto stannar kvar. Det är skillnaden.
واضح؟ Förstår du? الديجيتال يذهب مع المسح. Digitalt går bort om du tar bort den. ديليت، فورمات، Ta bort. يذهب. Försvinner. لكن تصوير اليد يذهب Men om du målar med handen أو försvinner لا det. بد من تمزيقه. Eller måste du riva sönder det? فرق، ما نستطيع Det är نقول skillnad. التصوير يراه فلان جائز، التصوير لا يرى. كلام هذا قوي. Det är mycket svårt att bara säga den här shejken säger tillåtet. Som du sa, det är många saker som man måste لذلك diskutera. أهل العلم وطلبة العلم لا يقولون مثل هذا الكلام. Därför säger inte folket har kunskap och de som studerar. لأنه مطلق. Så där bara, Uthaymin säger inte halal. لا، في تفصيل. Det finns djupare förklaring i frågan. التصوير الذي يكون للإنسان فيه قدرة في مثلا في التحميض في المعمل يعدل العين ويوسع العين غير التصوير الفوري بلورايد. واضح؟ Det är skillnad på att måla och sen att göra en bild direkt sådär. غير اللي في المعمل التحميض الذي يجعل تحت كذا ويحط العين واسعة والأبيض يحطه أسمر والأسمر يحطه أبيض واللي خشمه صغير يحطه كبير واللي عينه واسعة يحطها ضيقة هذا تغيير لخلق الله. نعم. واضح؟ أخبرهم. هذا في الكمبيوتر هذا؟ لا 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 لا. باليد؟ التحميض في المعمل. ايش هو؟ التحميض when you make photo. Framkalla? التحميض. Att de kan leka med bilderna. Det här är inte tillåtet. De som kan göra förvränga bilden, göra större, mindre ansikte, ögon och så vidare. الكلام في التصوير كبير كبير كبير. Stort ämne. Det är ett stort ämne det här med att ta kort. Förstår du? Så. الأفضل تركه كله. Lämna allting. Man ska bara låta bli det. Hej. ممتاز. أنا فهمت، لكن ليس بالمعنى بتقاسيم وجهك.